Tjena allihopa och välkommen till en nytt gameplay. Idag kör vi Fizz och vi ska gå mid. Så vi ska köpa det vanliga. Jag tror att det är typ... I don't know, kanske det här. det var den här som ville att jag skulle köra Fizz. Så det är därför jag kör honom idag. Jag börjar med V tror jag gillar den. Den är ganska nice. Förlåt för att jag inte laddade upp någonting på 2 veckor. Jag har verkligen inte haft tid. Jag har haft 4 prov på en vecka och sen 3 inlämningar också samma vecka. Så jag har verkligen inte haft tid, förlåt för det. Jag ska bara göra en grej. Så, förlåt. Men ska vi gå hit då eller? I think so. Okej, jag måste komma in i matchen nu lite. Jag är faktiskt väldigt trött. Jag sov nästan i skolan idag, det var helt sjukt. No fear. Jättekul. Ah, ja. Oh nej, jag får inte missa den där nu. Alltså, de har gjort om Cassiopeia tror jag, det är ganska nice faktiskt. Don't hurt me please. Jag behöver min E innan jag faktiskt kan farma typ. Så fort hon använder sin Q, det är då jag kan gå in och farma. För att annars så kommer hon använda den på mig. Enligt mina erfarenheter. Okay. Jag tycker inte om Cassiopeia, för hon är typ som en riktig jäkla harasser. Så det är tur att jag har lite pots. Men, oh nice. Han har Dunkmaster Darius skinnet. Det är fan coolt. Riktigt coolt. Det där kanske inte var så nödvändigt, men... Ja. Jag kommer nog inte kunna farma, vilket är väldigt jobbigt. Oh shit. Men snälla, kan du lägga av? God. Jävla äckliga gubbar alltså. Eller gubbe är det väl inte, men... Ni fattar. Har den så lång range? Herregud. Nej! Flasha! Ah, det är good job. Nej, det är good job. Ja, bra Sverige. Nej, men det var snyggt faktiskt. Väldigt bra spelat där. Jag vet inte vad jag ska maxa. Jag brukar maxa... W tror jag. Wow, hallå! Free kill, hej! Vad fan gör han? Hallå? Vad gör han för något? Jäkla dålig är han. Han bara går in så här med ingen HP alls. Bara, ah, men nej. Alltså det är jättekul att dö här, så den bryr sig typ. Nej, det där var ganska kul liksom. Jag fattar inte hur Maokai tänkte där. Han gick in med liksom mindre än hälften och jag bara aha. Jag tror att han hade typ fullt HP liksom. Jag förstår om man gör det då, men alltså annars, vad fan? Varför? Fattar inte. Vi köper lite grejer här då. Köper en ward i onödan för att jag kan. Så ja, den får vara där. Ska se rätt.
Ja, det är rätt bra. Jag kunde ha köpt boots, men jag känner att jo, det hade nog varit ganska smart så att jag kan komma undan hennes attacker. Men det kanske är bra med lite AP, jag vet inte. Jag kommer nog gå på ganska mycket nu, för jag har blå och röda. Ska vi se någon annan med Q. Där kommer den. Och that damage. Herregud, halva HP:et på en kombo. Det var lite skada. Okej, jag har den. Åh jävlar vad jag skadar. Oh my god. Den här matchen är ganska ensidig faktiskt. Det är nice. Jag har ult redan. Ganska fort. Ja, det går väl ganska bra nu faktiskt, måste jag säga. Tycker jag. Okej, men vi kan väl attackera tower lite då. Det kan bli en gank, men jag tror inte att jag är så rädd för det just nu. Jag menar, när man är fizz, då är det väldigt svårt att döva en gank. Faktiskt. Det var lite kul, jag hade så här flash förut. Jag kunde ea hit och sen bara flasha över, så överlevde jag. Så jag menar, det är verkligen inte svårt att komma undan med fizz när man har flash. Det är för lätt nästan. Aj. Okay. Jag har ju snart. Jag vet inte om det här är så smart. Jo, det var det. LOL! Alltså, det var bara en liten kombo liksom, så här all in kombo. Ja, nu kommer han igen. Nej, okej. Okay. Det var så roligt sist, alltså, när han bara kommer in och dödar sig själv. Jag antar att de inte tror att man skadar så mycket. Det måste vara något sånt. Det roliga är att de borde egentligen, om man tänker efter, så borde de faktiskt nerfa Fizz, för han är alldeles för OP, tycker jag. Han skadar liksom, alltså det är helt sjukt vad han skadar, men ja, jag vet inte vad jag ska tycka. Men oj, hej. Kanske inte var så bra. Vi gör sådär. Jag hann inte. Det var lite tråkigt. Ja, nu har jag inte dubbel buff, så nu kommer jag inte kunna skada lika mycket, tror jag. Men det gör inte så mycket. Jag menar, jag skadar fortfarande, så kommer jag en liten kombo nu om man missar sin attack. Ska vi se. Ska göra QV och sen E iväg. Men det går. Ska vi se. Kom igen. Där har vi den. LOL! Hon missar sin ult. Oh my god, vad dålig. Ja. Nej. Om jag hade tänkt efter lite mer vad jag hade gjort, så hade jag nog faktiskt kunnat fått en double kill. Visst, det ser ut som att hon har mycket OP, men hon hade inte så mycket förut. Åh, det där var ganska snyggt däremot. Alltså, tower! Tack. Okej, nu vill jag faktiskt... Jag är sån här som älskar AP. Jag är typ besatt av det, så jag måste skaffa den där. Men, ja, det är lugnt. Är det där? Vänta, är det där en spade? Eller vad är det? En spade, va? Nej, det är en... Nej, det är en basket. Ja, jag vill se ultin, alltså. det måste vara jävligt cool, faktiskt. Jag har ingen aning om när de liksom... när det där skinnet kom ut, faktiskt. Jag har ingen aning. Jag antar att det är ganska nyligen, va? Borde vara nu. Ska vi se vad vi ska göra här. Jag funderar på att ea in i den där busken när ni inte ser mig. Det ska kanske inte gå.
Jag kunde ju ha gått in lite mer, för Cassiopeia verkade inte ha någon koll där. Så det var därför jag E-ade också. Jag kände att det kanske inte... Åh nej, vad dålig ult. Ja. Det är lugnt. Ah, jag är inte ramp. Nej, just det, jag dog ju. Just det. Så var det, ja. Okej, men jag tror att jag kommer göra så att jag kommer försöka få towern. Jag är sån som inte brukar roama med AP mids. För jag gillar att få första tower. Det är liksom prio ett för mig. Sen. Ja, ni hör att jag kanske är lite sjuk. Jag vet inte om det hörs sådär jättebra. Men ja, men jag kommer försöka få den här towern så fort som möjligt. Och sen efter det så kommer jag börja roama. Jag tycker att det är en ganska bra taktik faktiskt. För towers tycker jag är lite viktigare än kills. För att det är liksom det... Det är deras försvar som man liksom förstör egentligen. Så där har vi towern och ja, det ser ganska bra ut. Aj. Okej, kör. Jag vet inte vad Lee kan hitta på här, men nej, kanske det blir något. Nu kör vi. Ja, jag visste att hon skulle ulta. Så obvious. Fan, det... Nej, det är så... Alltså, hon är så dålig. Det är väl... Jag tror att jag counterar henne riktigt hårt. Jag tror att jag är den största countern i Cassiopeia faktiskt. Vad tror ni? Jag har faktiskt en känsla av det. För att jag tror att jag sätter på så här lolcounter.com eller något. Men jag vet inte om det just var Cassiopeia, men jag märker ju att jag counterar henne så hårt. Jag kan ju skippa all, eller dodgea allting på sig. Det kan bli lite tufft för mig kanske. Ja, jag får henne tror jag. Ja. Yay. Full health versus no health and still gets a kill. Jag är bara tvungen att skriva det. Okej, men då är frågan. Ja, vi skaffar väl dem. De är bra. Riktigt bra. Okej, då går vi mid. Midi. Ramforestran. 7-1. Oj, Ezreal. Leasing 7-1 också. Jävlar. Det är fan bra alltså. Oj. Vad jag såg så var han inte så lite feedad heller. Någon blood. Ja, det är bra. Men det var kanske pay-off för stats. 2-6. Ja, det är inte så bra. Det är ju inte värdelöst, men jag menar, det är inte så bra heller. Nu jävlar, nu blir double kill här för mig. Lali. Eller vad heter jag? Inte Lee. Ska se, Maokai, se mig. Vad gör han? Jag går bredvid mig bara, ja, men det är alltid mysigt att ha lite sällskap här när man går. Liksom. Jag går nu in för den här saken. Nej, det gör jag inte. Ah, jag har inga... Alltså, jag hade så jäkla hög cooldowns, eller höga cooldowns. Det var ju helt sjukt. Ja, men jag kände att... Jag såg att Lee kom, så jag tänkte att vad fan, det gör väl inget som jag fightas där. Vi måste använda våra grejer. Vi har ingen space. All right. Vad köper vi då? Vi köper... Vad brukar man köpa till... den här såklart. Herregud, vad tänker jag med? Ey, du borde fighta. Ja, just det, jag kan inte skriva. Varför ignitade du helt onödigt? Har du ult? Ja, du har ult. Du kunde bara dunka henne. Fan. Använd Q. Använd en liten combo. Använd flash. Kolla. Flash, E, V och Q. That's it. Och sen, ja. Ja, du får fan skylla dig själv. Jag tror att hon dör också. Nej, kanske inte. Nej, vi får se. Nu ska jag surprise den där lilla Maokai. Jag ska stila hans röda. Fy fan vad kul. Den är borta.
You mad bro? Nej, han tog den. Ja. Nej fan, den här matchen är inte så dålig tycker jag. Alltså, det är nästan för lätt. Det, jag gillar inte sådana matcher där jag säger överdriver lätt. Liksom 10 eller 30-10. Men ja, det är fortfarande nice att vinna. Jag menar, det är free win. Det här är inte ranked som ni kanske har märkt, för att alla är ganska dåliga. Men ja, jag kände att jag vill inte köra ranked, för att det är liksom, jag kan inte prata så mycket då. Jag måste mer koncentrera mig, och jag tror inte att videon blir lika rolig för er då liksom. Ja, hon är ju ganska död. Kill still! Nej! Det är min! Yes. Apropå Mau. Eller Mau. Still! Yes. 11-3 bitches. That's how I roll in this game. Det är lite kul, jag har inte spelat på typ, jag vet inte, 3 veckor. Jag har inte laddat upp en noll video på ett tag nu. Och jag spelar ju in när jag väl spelar. Så att det var ett tag sedan. Och ändå så går det ganska bra, det är nice. Men alltså Fizz, han är ju inte direkt svår. Eller han kan vara ganska svår att spela. Men alltså, med tanke på hur mycket han skadar hela tiden, så är det ju inte så svårt. Det är liksom VQ, eller EVQ ulti, och sen är de döda. Det är liksom så det går till. Vem det här då? Ja, ah, free kill. Thanks my friend, I really appreciate some free kills liksom. Då gör vi så här, ska vi säga hello. Oh shit. Jag typ dödar mig själv. Oh my god, vad gör jag för något? Oh, vad tänkte jag med där egentligen? Det där är det sämsta jag har gjort hittills. Herregud, jag går bara in och bara, åh, jag är så OP, jag kan ta alla en med 4. Nej, jag tror inte det. Kom igen, du kan QA honom och sen är han död. Kör! Okej, han är ganska pro faktiskt. He knows how to play his role. Har vi råd med... Nej. Lichbane. Det var tråkigt. Ja, oh, du tar henne. Nej. Jag hatar den där stannen. Om han inte hade blivit stannad hade ju... Det var nog samma sak med mig. Jag hade nog tagit Riven om inte jag hade blivit stannad. Det blir kul när jag har min Lichbane. Eller Lichbane. Jag gillar det namnet. Lichbane. Ja. Yeah. Ulti! Wee! Hejdå! Jag behövde inte ens använda min fisk. Eller haj eller vad det nu är. Bram, you need some help, my friend. Hej, hej! Trevligt. Hur var drickan igår? Ja, men hejdlöst. Jaha, vad gör vi nu? Nej, inget. Okej, okay, då går vi till tower. Jag går till tower. Jag känner att, vad fan, varför ska vi vara medium? Men var en tower där, deras, alltså minions som är där, så... Fan, jag defar bara lite. It's pretty good. To defend some stuff in this world. Boom. Jag kan nog pusha topp, känner jag. Jag tror att det är smart. Jag menar, visst, det kanske leder ganska mycket, men vi kan ju fortfarande förlora. Så jag känner att det är väl smart att köra som att vi håller på att förlora och typ pusha allting istället för att ta kills. Nej, men jag känner att, vad fan, jag kan ta dem en vid två i alla fall, tror jag. Om inte jag blir stannad, om det bara är liksom att jag kan köra basics och sånt, då är det chill. Blir jag stannad av typ Ash Arrow-saken, då är jag död. Men, ja, hej, free kill. Want to taste some of me, my friend? Want some? Do you want some, my friend? Men ska du dö, eller? Hej då! Det var god faktiskt. Jag tror att han tyckte om dig. Det såg ganska gott ut där. Ska vi se. Oh, nice. Snyggt. Nä. Så bara dodge och så bara
charger och så bara oh yeah boy. Okej, då köper vi den och så bara boom, 450 AP. Woo! Är lite hög, jag vet inte varför. High on life liksom. Ja, jag tror att det blir wow. Strong indeed my friend. It was very strong. Jaha. Jag tror att de surrenderar. Jag menar, vad är meningen? Att fortsätta slösa bara tid. Jaja. 15-5. Fan, jag är inte alls fidad. Vad menar du? 10-2. Eli. 10-2-11. Det är inte heller så dåligt. Kommer, my brother. My brother, I will help you, my friend. Chansning. Åh, oh, fan. Jag kunde inte dra ut den helt. That's what she said. Så. Där någonstans. Och så, oh shit, hej. Hej, moster. Vill du också ha lite av fizzy? Okej. Okay. Sen moster. Wow. Jag vet inte vad det är med mig. Jag är lite hög idag, som sagt. Kill her, my friend. Kill her. Känns som att Riven är feedad. Jag vet inte om det är så. Ja, okej. Okay, jo, hon är faktiskt ganska feedad. Oj. Li. Haha. Vad fan var det där? Lite kombo bara. Hej då. Pusha mid, pusha top. Ah, okej. Okay. Wow, jag kan inte skriva tack spel för att jag hatar dig. Ja, men i alla fall, jag hoppas ni har gameplayt i alla fall. Det var väldigt kul att köra. Men ja, ni får gärna ge videon en like om ni vill se mer LOL gameplay. Och ja, ni får oss bra. Så ses vi nästa video. Och hej då.